Så, hej och välkomna till en ny vlogg. Vi har stannat här vid ett litet kastell som heter Castel Tobellino. På vägen från Val Gardena, Dolomiterna, där vi var igår tills idag då, ner till Gardasjön. Det är typ 30 minuter kvar tills vi är framme i Riva del Garda, där vi ska stanna och äta lunch och mysa runt lite. Vi tog det här litet pitstopp när vi åkte förbi, för vi tyckte det var så himla mysigt. Så vi ska chilla här lite och sen rulla vidare. Men det här blir helt enkelt ytterligare en vlogg av våran roadtrip. Så häng med! Så, då är vi framme i Riva del Garda. Och har parkerat bilen och ska promenera ner till själva Lago di Garda och se om vi kan hitta någonting att äta, för vi är tre hungriga människor. Hitta en restaurang, sätta oss och käka lite och bara ta in vyerna. Den var jättefin. Det är också en kål. Är det citronpasta? Ja. Så, vi har slagit oss ner på den här fina restaurangen inne i Garda, mitt inne vid torget typ, men vi satt oss inte på torget för det blåste väldigt mycket, så vi satt oss i en liten bakgata. Så mysigt. Så får vi se vad vi äter, men hungriga är vi, så det blir nog gott oavsett. Så bra gick det. Det var jättegott. Mm. Vill du andra prata? Ja. Ja. Bröd? Man brukar inte... Grissini kan man ju köpa här nu. Det är ju långa smala pizzor. Mm. Det här. Mm. Ja, de ser inte fullt ut så här. De här var grissini. Så då har vi fått in min fina pastarätt med morslor. Kammusslor googlade vi oss fram till att det var. Och mamma och Ida tog varsin sallad med lax och mozzarella och grejer. Var det gott? Mm. Mitt i tuggan. Mm. Perfekt. Det ser gott ut i alla fall. Jag sa ju det. Det var jättegott. Herregud. Thank you.
har lämnat Garda, Riva del Garda, och tagit oss söderut till Limone och vidare till vårt boende, vårt checkat in. Så här ska vi bo. Vi har återigen valt att bo lite utanför, uppe i bergen. Så tre fina sängar, men det mest magiska, det här. Menar du mig? Ja, såklart. Nej, men alltså titta på den här utsikten. Welcome. Som Limone är där nere liksom. Någon är taggad. Så där är ju helt fantastiskt. Mår du bra? Ja. Jag har aldrig mått bättre än att bli. Det är helt sjukt. Vi är rätt nöjda faktiskt. Och alltså den här utsikten är ju det sjukaste någonsin. Ja, jag är mållös. Ja. Nej, så här ska vi bo. Vi ska hämta våra väskor och checka in, göra oss i ordning och ja, chilla lite. Jag tror att vi åker ner till Limone för middag. Men vi är framme i alla fall och mållösa. Så, då har vi chillat lite på hotellet, svidat om och ska ut och käka lite middag i Limone del Garda. Vi bor ju typ 2 kilometer utanför det. Så vi kommer rulla ner bara med bilen och sen gå ut och hitta något nice ställe att käka på. Och jag har njutit så av den här balkongen. Alltså jag tror inte det syns på video, men alltså det här är den sjukaste utsikten på länge. Ja, sen igår typ. Vi var uppe vid sortera, men alltså titta på det här. Magi. Men nu äter vi. Vi har landat in i Limone centrumet och liksom alla små gågator här bakom. Så det är så mysigt. Men liksom titta, en liten frukt som hänger ut genom fönstret och verkligen så här små gömda bakgator. Precis så som Italien ska vara. Och ett kyrktorn såklart. Perfekt. Precis så som det bör vara. Från staden. Annars liksom. Om man inte skulle ha det. Fattat de ändå pressar folk till att ha en citron utanför. Det är jätteroligt. Ravioli. Ida ser väldigt nöjd ut. Och det ska vara en ost i som är från grannbyn. Så det är lite spännande. Och mamma fick en jäkla köttbit. Den var en jäkla alltså. Ja, men det är inte en hel Nej. Den ska egentligen vara tunnstrimlad. Här var den tunnskivan kan man säga. Det är kött i alla fall. Mm. Det blir nog gott. Salvian på mig. Salvian är en god krydda tycker jag. Det här är jättegott. God morgon. Vi har sovit en lång natt där inne och här ute har det varit lite oväder. Det har åskat så det har verkligen lyst upp hela himlen. Så det har varit lite mysigt. Nu kommer det en skur till.
så jäkla skönt för det har varit så varmt. Så det här kommer ju kyla ner allting ordentligt. Så vi har inte ätit frukosten. Klockan är 9. Så vi måste upp och äta frukost. Och så hoppas vi att det här drar över medan vi äter frukost. Så att vi har perfekt temperatur för att sightseeinga nere i Limone sen. Frukostdags! Kom nu gänget! Yes! Tjo! Alltså vi valde ju bästa stället för regn och väder under frukosttid. Titta på det här. Wow. Alltså det är massor så här sötsaker, italiensk stil. Det är äggröra, bacon, ostar, olika skinksorter, mozzarella, massor olika ostar, frukt. Så här kan vi nog sitta ett tag. Det här blir skitbra. Så då har vi ätit upp våran väldigt goda långa frukost. Och väntat ut lilla regnet och... Ja, men du skrattar. Alltså, när Malin säger att det är kallt. När det liksom är under 30 lite grann liksom. Lite grann? Det är 23 grader i det är kallt. Men det är ju inte kallt. Det är visst kallt. Det är absolut inte kallt. Ja, nej, vi ska rulla in till Limone och ha en mysdag där. Det har ju som sagt regnat lite och är lite mulet så vi argumenterar huruvida det är kallt eller inte. Det är 23 grader. Mamma och jag tycker det är kallt. Ida håller inte med. Men det är svalare än igår i alla fall. Så ja, det är dags att ta på sig vinterjacka nu liksom. Nej, men en tjock tröja. Herregud, har ni mussa med eller? Färsen, det är jävla skönt med denna by. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. Och Ida tränar italienska. Io vorrei una ravioli, grazie. E per lei una ravioli, grazie. Tycker vi om citrongrejer? Det är väldigt mycket. Extremt mycket. Äkta limonata i Limone Solgarda.
Lunchpaus. Vi äter typ vår focaccia nu, så nu ska vi gå och kolla i citronbutiken. Så, vi har tagit oss tillbaka till hotellet och chillat lite, svidat om och ska återigen ta oss in till Limone. Men denna gång på den sista middag. Vi ska få se Limone för sista gången för den här gången. Jag sitter ute på balkongen och tittar ut på vår utsikt. Jag kan inte få nog av den. Så. Hur ska man kunna få nog av det här? Hur ska man kunna lämna det här? Jag vet inte, det är möjligt. Jag börjar bli hungrig, så jag är taggad på mat. I alla fall, så då kan jag lämna det för en stund. Den har jättebra recensioner, så vi hoppas den är god. Det är vitello och tomato. Mm. Och det är kalvkött. Kokt i mjölk. Med en sås utav tonfisk. Och vad heter de nu? Kapris? Kapris. Vad har de? Har de blandat kalvkött med fisk? Ja. Överraskande, fantastiskt. Ja, det låter weird. Mm. Jag ångrade mig, jag vill ha. Ja, vi fick ju allihop och så fick nog att vi skulle. Du kan smaka en. Ja, tack. Kapris vet jag att jag inte gillar. Kapris vet jag att jag inte gillar. Kan du pilla bort det? Det kommer du få göra i många rätter. Den här lånan är nej, jag ska få smak. Jag tänkte att det finns mycket annorlunda den här nere. Ja, det är det. Det kan faktiskt smaka annorlunda här. Alltså, det är sjukt att den här kombon funkar, tycker jag. Men det, alltså, det är gott, liksom. Surprise! Vi har fått in huvudrätten. Nej. Mamma beställer samma. Vad var det ens? Fagottini med fisk och räkor i någon sås. Det är gröna prickar. Gröna prickar. Det ser fancy ut. Det ser ut som att den är sjuk liksom. Ja, och min kött ser så god ut. Min kött. Min kött. Min kött. Nom nom. Vi fick
lite limoncello på huset till dessert. Och Ida fick testa sin första limoncello. Är det godkänt? Det är godkänt. Det är godkänt. Vad bra. Så, är vi klara med vårat restaurangbesök. Det var så himla mysigt. Verkligen en mysig... Gör ren munnen. Nu gör du ren munnen, vad bra. Ja, verkligen en så trevlig restaurang. Och min man så var väldigt god. Så jag är nöjd. Vi ska smita tillbaka till bilen nu och åka tillbaka till boendet. Och sen så rullar vi vidare imorgon. Och det innebär att det är slutet för denna vlogg. Jag hoppas ni har gillat att hänga med oss här runt Gardasjön. Så ses vi i nästa. Ha det bäst!